Lektion 1. Konditionsmål. Vi är dedikerade till att uppnå våra träningsmål tillsammans. Överens, vi fick det här. Absolut. Att ha en träningspartner gör det så mycket lättare att hålla sig motiverad och engagerad. Ja, och vi kan pusha varandra för att nå nya nivåer av kondition. Exakt. Att sätta upp specifika mål tillsammans kan hjälpa oss att hålla fokus på våra framsteg. Jag tycker att vi ska spåra våra träningspass och fira milstolpar när vi når dem. Det är en bra idé. Det kommer att hålla vårt humör på topp och påminna oss om hur långt vi har kommit. Dessutom kan det bli roligt att integrera roliga aktiviteter i vår rutin. Jag håller med. Låt oss prova olika klasser eller utomhusaktiviteter för att hålla saker fräscha. Jag är exalterad över denna resa. Vi kan definitivt stötta varandra på vägen. Lektion 2. Autenticitet i anslutningar. Alla ska bara vara sig själv och hitta gemensamma intressen. Autenticitet är nyckeln för att skapa förbindelser. Absolut. När människor är äkta skapar det en mer bekväm och öppen atmosfär. Ja, och det möjliggör djupare samtal och starkare relationer. Jag håller helt med. Att dela sanna intressen kan leda till meningsfulla kontakter. Exakt. Det är så uppfriskande att träffa människor som är öppna och ärliga om vem de är. Ja, och det uppmuntrar andra att också vara sig själva och främja en positiv miljö. Jag tycker att vi alltid ska sträva efter att vara autentiska i vår interaktion med andra. Definitivt. Autenticitet bygger inte bara förtroende utan berikar också våra sociala upplevelser. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Det är viktigt för att bygga starka relationer. Lektion 3. Konferensspänning. God morgon. Är du här för konferensen på bygdegården i helgen? Ja, det är jag. Jag är verkligen exalterad över talarna och de ämnen de kommer att ha. Jag också. Jag tycker att det är en fantastisk möjlighet att lära sig och nätverka med andra inom vårt område. Absolut. Mångfalden av sessioner bör ge värdefulla insikter och inspiration. Ja, och jag ser fram emot workshops där vi kan engagera oss aktivt. Jag håller med. Det är ett bra sätt att förbättra våra färdigheter och träffa likasinnade individer. Låt oss se till att delta i de sessioner som intresserar oss mest och ta anteckningar. Definitivt. Jag är glad över att dela med oss av vad vi lärt oss efteråt. Jag kan inte vänta på att konferensen ska börja. Det kommer att bli berikande. Lektion 4. Bagerigodis. Vill du ha något från bageriet? De har färskt bröd och bakverk som doftar fantastiskt. Ja, jag skulle gärna ta lite färskt bröd. Inget slår smaken av varmt, knaprigt bröd. Jag håller helt med. Den är perfekt för smörgåsar eller bara att njuta av med lite smör. Absolut. Jag kanske också plockar upp ett bakverk eller 2 för en godis senare. Det låter härligt. Jag kommer definitivt att ha några bakverk också. De är svåra att motstå. Ja, och det är trevligt att unna sig själv då och då. Exakt.
Låt oss se till att kolla in deras specialartiklar. De har ofta säsongsbetonade smaker. Bra idé. Jag kan inte vänta med att se vilka läckra alternativ de har idag. Denna resa till bageriet kommer att bli så givande. Lektion 5. Pumpkin carving. Vi ristade ansiktet med en knop i veckan, och vår jack-o'-lantern ser rolig ut. Det låter som en rolig tid. Jag älskar hur kreativ du kan bli med pumpaskärning. Ja, det är ett så bra sätt att uttrycka våra personligheter och få ett skratt. Absolut. Varje jack-o'-lantern berättar en historia, speciellt med konstiga ansikten. Jag håller med. Det är alltid underhållande att se hur olika människor närmar sig deras design. Ja, och det bästa är att lysa upp den på natten. Det ger dem liv. Exakt. Jag kan inte vänta på att se hur vårt ser ut när ljuset flimrar inuti. Jag tror att det kommer att bli en höjdpunkt i våra Halloween-dekorationer. Definitivt. Låt oss göra pumpaskärning till en tradition varje år. Lektion 6. Samhällspåverkan. När berättelser om attacker tar ut sin rätt är barn och gamla bland dem som drabbas hårdast av påverkan. Ja, det är hjärtskärande att se utsatta befolkningsgrupper lida under sådana kriser. Absolut. De får ofta bära bördan av konsekvenserna, vilket är djupt oroande. Jag håller med. Det belyser behovet av samhällsstöd och uppsökande verksamhet under svåra tider. Ja, och att öka medvetenheten om deras kamp kan leda till mer hjälp och resurser. Exakt. Det är viktigt för samhällen att mötas och stödja de behövande. Jag tror att volontärarbete eller donationer till lokala välgörenhetsorganisationer kan göra en betydande skillnad. Definitivt. Varje liten bit hjälper, och det uppmuntrar en anda av solidaritet. Jag är glad att vi diskuterar detta. Det är viktigt att hålla sig informerad och proaktiv. Lektion 7. Ovanliga upptäckter. Men han sa åt mig att öppna den ännu bredare. Snart började han leta runt för att se om jag hade missat något. Det låter spännande. Vad försökte du avslöja? Jag utforskade en gammal kista som jag hittade på vinden, och den var fylld med intressanta artefakter. Uau. Gamla kistor kan hålla sådana unika skatter. Det måste ha varit spännande att gräva igenom. Ja, jag hittade några gamla brev och fotografier som berättade historier om ett förflutet som jag inte kände till. Det är fantastiskt. Det är som att avslöja ett stycke historia i ditt eget hem. Exakt. Det fick mig att uppskatta berättelserna och minnen knutna till dessa föremål. Jag älskar det. Det är otroligt hur föremål kan koppla oss till vårt förflutna. Jag håller med. Jag tycker att vi borde utforska fler dolda hörn i våra hem för att se vad vi kan hitta. Lektion 8. Att förbättra färdigheter. Jag vill förbättra mina kommunikations- och ledarskapsförmåga, eftersom jag tror att de är avgörande för personlig och professionell utveckling. Det låter som ett fantastiskt mål. Effektiv kommunikation kan verkligen förbättra dina relationer och lagarbete. Absolut. Jag tror att starka ledaregenskaper kan hjälpa andra att inspirera och skapa en positiv miljö. Ja,
Och att vara en bra kommunikatör gör att du kan formulera dina idéer tydligt och säkert. Exakt. Har du övervägt några specifika metoder för att utveckla dessa färdigheter? Jag har tittat på workshops och onlinekurser som fokuserar på både kommunikation och ledarskapsträning. Det är en bra idé. Att delta i gruppdiskussioner eller offentliga evenemang kan också vara mycket fördelaktigt. Jag håller med. Att träna i verkliga situationer kan bygga upp självförtroende och förbättra dina förmågor. Låt oss hitta några resurser tillsammans. Jag tror att det skulle vara motiverande att arbeta med detta som ett team. Lektion 9. Jack-o'-lanterns. På Halloweenkvällen kan man se många av dessa jack-o'-lanternor, av vilka några är otroligt kreativa och unika. Ja, det är fascinerande hur folk skär in dem i alla möjliga roliga och läskiga ansikten. Exakt. Var och en berättar en historia, och det är fantastiskt att se samhällets konstnärliga talanger. Jag håller med. Glöden från ljusen inuti ger den verkligen liv i mörkret. Ja, och det skapar en så festlig stämning i hela kvarteret. Jag älskar att delta i snideritraditionen. Det är alltid en rolig aktivitet med vänner och familj. Jag också. Låt oss planera en pumpaskärningskväll i år så att vi kan skapa några minnesvärda mönster. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta på att se hur kreativa vi kan bli med våra jack-o'-lanterns. Jag ser fram emot det. Det kommer att vara ett bra sätt att fira Halloween tillsammans. Lektion 10. Projektplanering. Håller med. Vi bör också avsätta tid för att diskutera nästa steg och deadlines för vårt projekt. Ja, det är viktigt att ha en tydlig plan framåt för att hålla oss på rätt spår. Exakt. Att sätta deadlines hjälper oss att hantera vår tid effektivt och säkerställa framsteg. Jag håller med. Det ger också en känsla av ansvar för varje gruppmedlem. Ja, och att dela upp projektet i mindre uppgifter kan göra att det känns mer hanterbart. Det är en bra idé. Det gör att vi kan fira små segrar på vägen. Absolut. Låt oss beskriva uppgifterna och tilldela ansvar för att göra processen smidigare. Bra plan. Jag tror att vi kommer att kunna arbeta effektivt med en stabil struktur på plats. Jag är övertygad om att vi med tydliga mål kommer att uppnå våra mål framgångsrikt. Lektion 11. Besöker slottet. Det låter intressant. I så fall bör du besöka det berömda slottet i stan. Det är verkligen ett landmärke i historien. Jag vill gärna. Vad kan du berätta om det? Jag har hört att det har en fascinerande bakgrund. Absolut. Slottet har anor från flera århundraden och är känt för sin fantastiska arkitektur och vackra trädgårdar. Det låter fantastiskt. Jag kan föreställa mig hur fantastisk utsikten måste vara från toppen. Ja, panoramautsikten över det omgivande området är spektakulär, särskilt vid solnedgången. Jag kan inte vänta med att se den. Finns det guidade turer? Ja, de erbjuder guidade turer som ger inblick i slottets historia och legender. Det låter perfekt. Jag älskar att lära mig om berättelserna bakom historiska platser.
Låt oss göra en plan för att besöka snart. Jag tror att du kommer att njuta av att utforska det. Lektion 12. Förbättra kollektivtrafiken. Jag tror att det är viktigt att förbättra kollektivtrafiken till och in i städerna för att öka rörligheten. Jag håller helt med. En effektiv kollektivtrafik kan göra stor skillnad för att minska trafikstockningarna. Ja, och det uppmuntrar fler att använda kollektivtrafiken snarare än att enbart förlita sig på bilar. Exakt. När transitsystem är tillförlitliga och tillgängliga är det troligt att fler kommer att dra nytta av dem. Och det kan bidra till att minska koldioxidutsläppen och bidra till en hälsosammare miljö. Ja, hållbarhet är en nyckelfaktor i stadsplanering i dessa dagar. Har du sett några bra exempel på detta? Jag har. Vissa städer integrerar cykelbanor med kollektivtrafik, vilket gör det lättare för människor att växla mellan lägen. Det är en bra idé. Det främjar en mer aktiv livsstil och minskar beroendet av fordon. Absolut. Låt oss fortsätta att förespråka för förbättringar av kollektivtrafiken i vårt samhälle. Lektion 13. Quebecs franska kultur. Quebec fortsatte att prata franska och behålla sin franska kultur, som är så unik i Nordamerika. Ja, det är fascinerande hur de har bevarat sitt språk och sina traditioner trots att de är omgivna av engelsktalande regioner. Exakt. Det skapar en sådan rik kulturell gobeläng som skiljer Quebec från andra provinser. Jag älskar det. Festivalerna som hyllar den franska kulturen måste vara otroliga att uppleva på egen hand. Det är de verkligen. Evenemang som Carnaval de Québec visar upp den livliga quebecois kultur. Jag vill gärna delta igen. Det är ett bra sätt att fördjupa sig i de lokala sederna. Definitivt. Dessutom återspeglar maten, musiken och konsten den unika blandningen av influenser i regionen. Ja, och det är viktigt att fira och hedra det arvet. Jag håller med. Låt oss planera en resa till Quebec för att utforska och njuta av dess rika kultur tillsammans. Lektion 14. Lost Wallet Experience. Det är tur. Jag tappade en gång min plånbok på en buss, men som tur var det någon som lämnade tillbaka den till mig. Det är en lättnad. Det är otroligt hur ärliga människor kan vara ibland. Jag vet. Jag var så orolig när jag insåg att den var borta, men att få tillbaka den var en så enorm lättnad. Absolut. Det återställer din tro på mänskligheten när människor gör rätt. Exakt. Jag tror att den erfarenheten lärde mig att vara mer försiktig med mina tillhörigheter. Ja, och det får dig också att uppskatta främlingars vänlighet. Definitivt. Jag försöker alltid betala framåt nu när jag kan. Det är ett bra tankesätt. Låt oss alltid komma ihåg att sprida vänlighet, precis som den personen gjorde för dig. Jag håller med. Små handlingar kan göra stor skillnad. Lektion 15. Tour of the Falls. Loa Ding. Det låter fantastiskt. Jag har hört att de är hisnande, speciellt på nära håll. Ja, ljudet av vattnet som rasar ner är fascinerande,
Och utsikten är helt enkelt otrolig. Jag kan inte vänta med att se den. Finns det några bra ställen att ta bilder på? Absolut. Det finns flera synpunkter som ger fantastiska bakgrunder för foton. Det är perfekt. Jag älskar att fånga vackra ögonblick när jag reser. Ja, och jag tror att vi borde planera att gå tidigt på morgonen för att undvika folkmassorna. Bra idé. Det kommer också att ge en mer fridfull upplevelse. Låt oss sätta ett datum för vårt äventyr. Jag vet att du kommer att älska det. Lektion 16. Snack medan du väntar. Kanske kan vi få något att äta medan vi väntar. Hur låter det? Det låter som en bra idé. Det är alltid trevligt att ta ett mellanmål och koppla av lite. Exakt. Det kan finnas några bra lokala platser i närheten som vi kan kolla in. Ja, och att prova lokal mat är alltid ett äventyr i sig. Jag håller med. Det bidrar till den övergripande upplevelsen av vår utflykt. Låt oss slå upp några rekommendationer innan vi ger oss ut. Bra plan. Jag är exalterad över att upptäcka något nytt och gott. Jag också. Det kommer att bli ett roligt sätt att fördriva tiden medan vi väntar. Jag kan inte vänta med att se vad vi hittar. Lektion 17. Värde för fjärrarbete. Värdet och effektiviteten av distansarbete har verkligen kommit fram under dessa tider. Jag håller med. Det har varit intressant att se hur företag har anpassat sig till detta nya sätt att arbeta. Ja, många har upptäckt att de kan vara lika produktiva, om inte mer så, hemma. Exakt. Det möjliggör större flexibilitet och kan leda till bättre balans mellan arbete och privatliv. Definitivt. Jag tror att denna förändring har förändrat hur vi ser på traditionella kontorsmiljöer. Ja, och det är fantastiskt att se att många arbetsgivare tar till sig alternativ för distansarbete. Jag håller med. Det öppnar möjligheter för människor som kanske inte kan pendla dagligen. Absolut. Det är en win-win för både anställda och arbetsgivare om det sköts väl. Jag tycker att vi bör fortsätta att utforska fördelarna och utmaningarna med distansarbete. Lektion 18. Historisk medvetenhet. För andra säger vi till mina favoritvänner, chartisterna och suffragetterna, alla era kampar för att få kontroll över berättelsen. Det är ett intressant perspektiv. Deras rörelser var så avgörande för att forma samhället. Exakt. Det är viktigt att erkänna det hårda arbete och uppoffringar de gjort för framsteg. Ja, och att förstå deras kamp hjälper oss att uppskatta de rättigheter vi har idag. Jag håller med. Vi bör hedra deras arv genom att fortsätta att förespråka jämlikhet. Absolut. Det är viktigt att fortsätta driva på för förändring och medvetenhet i våra samhällen. Ja, och att dela med sig av sina berättelser kan inspirera framtida generationer att fortsätta kampen. Jag älskar den idén. Låt oss planera en diskussion eller ett evenemang för att lyfta fram deras bidrag. Det låter perfekt. Det kommer att bli en givande upplevelse för alla inblandade. Lektion 19. Bekymmerslöst liv. Att vara ung är känt för att vara en av de mest bekymmerslösa perioderna i en människas liv, så länge du hänger med i ditt ansvar.
Det är sant. Det är viktigt att njuta av friheten samtidigt som vi är medvetna om våra plikter. Exakt. Att balansera nöje och ansvar kan leda till ett tillfredsställande liv. Ja, och de där sorglösa stunderna skapar ofta de bästa minnena. Jag håller med. Det handlar om att få ut det mesta av den här tiden utan att tappa bort det som är viktigt. Absolut. Vi bör vårda dessa erfarenheter och lära av dem när vi växer. Ja, och att ha goda vänner att dela de stunderna med gör det ännu bättre. Definitivt. Låt oss se till att planera fler äventyr medan vi kan. Jag är allt för det. Det kommer att bli ett bra sätt att njuta av detta skede av våra liv. Lektion 20. Street Food Adventure. Hej, jag har hört att gatumaten här är fantastisk. Har du provat någon än? Ja, det gjorde jag. Jag hade några läckra tacos från en försäljare på gatan och de var fenomenala. Det låter otroligt. Jag har alltid velat prova äkta street tacos. Vad gjorde dem så speciella? De var sprängfyllda med smak och toppings var så färska. Det kändes som en riktig smak av staden. Jag älskar det. Street food har ofta en så unik stil jämfört med vanliga restauranger. Exakt. Det är något med den avslappnade atmosfären som gör det ännu roligare. Jag håller helt med. Låt oss göra det till en punkt att utforska fler gatumatalternativ medan vi är här. Definitivt. Jag kan inte vänta med att se vilka andra kulinariska läckerheter vi kan upptäcka. Det kommer att bli ett roligt äventyr, och jag är exalterad över att få smaka allt. Lektion 21. Undervisningsbelöningar. Jag har inte så många elever, inte lika många som jag brukar ha, men jag tycker ändå att det är väldigt givande att undervisa. Det är verkligen beundransvärt. Lärare är ett så viktigt och slagkraftigt yrke, oavsett antalet elever. Absolut. Varje elev kommer med sitt unika perspektiv, och det gör upplevelsen värd besväret. Ja, och även en liten klass kan främja en närmare anknytning och mer personligt lärande. Exakt. Det låter mig fokusera på deras individuella behov och hjälpa dem att växa. Jag älskar det. Det är underbart att se elevernas framsteg, oavsett hur många det är. Ja, och stunderna när de äntligen förstår ett koncept gör det hela värt besväret. Jag håller helt med. Dessa glödlampsögonblick är vad undervisning handlar om. Låt oss fira den inverkan vi kan ha på våra elever, oavsett storleken på våra klasser. Lektion 22. Heminredning. Ett rum kan framstå som större och ljusare med rätt färger och inredning. Det är smart. Absolut. Ljusa färger kan skapa en illusion av rymd, vilket gör att ett rum känns öppet och luftigt. Ja, och att lägga till speglar kan förstärka den effekten genom att reflektera ljus i hela utrymmet. Exakt. Jag älskar hur välplacerade speglar kan förändra ett rums atmosfär. Har du funderat på vilka färger du vill använda i ditt eget hem? Jag lutar åt mjuka pasteller. De skapar en lugnande miljö. Tycker du inte? Definitivt. Mjuka färger gör att ett utrymme känns mysigt och inbjudande. Ja, och jag tycker att vi också ska överväga möbelarrangemanget för att maximera utrymmet.
Bra idé. Låt oss brainstorma några layout-alternativ för att få ut det mesta av våra rum. Lektion 23. Halloweenbesök. Dörren där, som står på min veranda, är ett litet spöke och en söt liten häxa. Det låter bedårande. Jag älskar hur kreativa dekorationer kan lägga till halloweenandan. Exakt. Det gör att hela kvarteret känns festligt och inbjudande för trick-or-treaters. Ja, och det är så roligt att se alla olika kostymer och dekorationer. Har du funderat på vad du ska klä ut dig till i år? Jag överväger att gå som en klassisk häxa. Det är enkelt, men alltid en hit. Det låter kul. Jag tror att jag kommer att satsa på något läskigt, som en vampyr. Perfekt. Vi borde samordna våra kostymer för ett roligt fototillfälle. Definitivt. Låt oss se till att fånga de festliga ögonblicken denna Halloween. Lektion 24. Ekonomiska bekymmer. På så sätt kan vi hantera det effektivt. Jag är också orolig för de ekonomiska konsekvenserna. Jag förstår din oro. Det är viktigt att vara uppmärksam på vår budget i varje beslut vi fattar. Ja, särskilt när kostnaderna kan öka snabbt om vi inte håller koll. Exakt. Att planera i förväg kan hjälpa oss att undvika oväntade överraskningar senare. Jag håller med. Låt oss göra en detaljerad budget för att säkerställa att vi är förberedda på eventuella utgifter. Det låter smart. Att ha en tydlig ekonomisk plan kan minska stressen och hålla oss fokuserade. Ja, och det kan också hjälpa oss att prioritera våra utgifter på det som verkligen betyder något. Absolut. Jag tycker att vi tillsammans bör se över våra ekonomiska mål. Jag är med på det. Låt oss arbeta tillsammans för att skapa en solid plan. Lektion 25. Det viktigaste i badrummet. I badrummet har vi andra saker också. Det finns ett medicinskåp som rymmer viktiga föremål. Det är praktiskt. Att ha ett särskilt utrymme för dessa föremål kan hjälpa till att hålla saker organiserade. Absolut. Det är viktigt att ha snabb tillgång till saker som första hjälpen och toalettartiklar. Ja, och det är en bra idé att regelbundet kontrollera vad vi har och vad som behöver fyllas på. Jag håller med. Att hålla skåpet snyggt kan förhindra att det blir rörigt i badrummet. Definitivt. Det kan också hjälpa oss att undvika att köpa dubbletter av varor vi redan har. Ja, och att organisera efter kategori kan göra det lättare att hitta det vi behöver. Bra idé. Låt oss planera en dag för att rensa och organisera våra badrumsartiklar. Jag ser fram emot det. Ett rent utrymme känns alltid uppfriskande. Lektion 26. Modeval. Jag har precis fått en randig t-shirt. Excellent. Nu kan du mixa och matcha den med olika outfits. Det är jättebra. Randiga skjortor är så mångsidiga och kan lätt kläs upp eller ner. Absolut. De kan lägga till en rolig touch till både casual och semiformella looks. Ja, och jag älskar hur de kan kombineras med jeans eller kjolar för ett snyggt utseende. Exakt. Har du några specifika outfits i åtanke för din nya skjorta?
Jag tänkte kombinera den med några jeans med hög midja och stövletter för en chic look. Det låter perfekt. Det är en klassisk kombination som aldrig går ur moden. Ja, och jag kan inte vänta med att tillbehöra den med några statumentsmycken. Jag tror att det skulle lyfta hela outfiten. Låt oss planera en shoppingresa för några tillbehör. Lektion 27. Balans mellan arbete och liv. Mellan arbete och fritid. Några förslag på hur man balanserar båda effektivt. Jag tror att överväga att använda rumsavdelare eller gardiner kan skapa distinkta utrymmen för varje aktivitet. Det är en smart idé. Det skulle hjälpa till att skilja arbete från avslappning, vilket gör det lättare att fokusera. Ja, och det kan också förbättra rummets estetik, vilket gör att det känns mer organiserat. Exakt. Att ha en dedikerad arbetsyta kan öka produktiviteten och samtidigt hålla fritidsområden bekväma. Jag håller med. Det är viktigt att fastställa gränser för att upprätthålla en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. Ja, och det kan hjälpa till att förhindra utbrändhet, vilket gör att vi kan ladda om under våra stillestånd. Definitivt. Låt oss brainstorma några kreativa sätt att förbättra våra livsrum för bättre balans. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli ett givande projekt. Lektion 28. Idrottsinspiration. Borgs karriär var en katalysator för svenska tennisspelare. De som följde i hans fotspår höll upp honom som sin hjälte. Det är verkligen inspirerande. Det är otroligt hur en idrottare kan påverka en hel generation. Absolut. Hans prestationer motiverade många att satsa på tennis på allvar i Sverige. Ja, och det belyser vikten av förebilder inom idrotten och utanför. Exakt. Att se någon lyckas på högsta nivå kan driva andra att sträva efter storhet. Jag håller med. Det är fascinerande att se hur hans arv fortsätter att inspirera unga idrottare idag. Ja, och det påminner oss om kraften i engagemang och hårt arbete för att uppnå våra drömmar. Låt oss utforska fler berättelser om idrottare som har gjort en betydande inverkan inom sina områden. Jag är exalterad över det. Det finns så mycket att lära av deras resor. Lektion 29. Vandringsleder. Dess vackra stigar låter fantastiskt. Hur kan vi ta oss dit? Jag tror att det finns en naturskön väg som leder direkt till stigen, vilket gör den ännu mer tilltalande. Det låter bra. Jag älskar en bilresa som erbjuder pittoreska vyer längs vägen. Ja, och vi kan stanna vid olika ställen för att ta bilder av landskapet. Exakt. Det kommer att förbättra vår upplevelse och göra det möjligt för oss att uppskatta naturens skönhet. Dessutom kommer att vandra på dessa stigar att ge oss en chans att koppla av och njuta av naturen. Jag håller med. Det är ett perfekt sätt att ladda och få lite motion på samma gång. Låt oss planera en dag för detta äventyr. Jag kan inte vänta med att utforska dessa stigar. Inte jag heller. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Lektion 30. Tillförsel av lotion. Lotion. Säkert. Jag tar upp dem till ditt rum direkt tillsammans med de andra förnödenheterna. Det är perfekt. Det är viktigt att ha lotion till hands,
särskilt i torrt väder. Absolut. Det hjälper till att hålla huden återfuktad och känns fräsch. Ja, och jag älskar hur en bra lotion kan göra så stor skillnad i komfort. Exakt. Det är de där små bekvämligheterna som avsevärt kan förbättra våra dagliga rutiner. Jag håller med. Att ha allt organiserat och lättillgängligt gör livet så mycket enklare. Ja, och det är alltid trevligt att vara förberedd på alla situationer, särskilt när du reser. Definitivt. Låt oss se till att vi har allt vi behöver innan vi ger oss ut. Jag håller på. Jag ska samla alla förnödenheter så att vi är fullt förberedda. Lektion 31. Resereflektioner. Njöt du av resan trots de utmaningar vi ställdes inför med transporter? Absolut. Även med hickan var upplevelsen fortfarande otroligt givande och minnesvärd. Jag håller helt med. De sevärdheter vi såg gjorde alla besvär värt besväret. Ja, och stunderna vi delade medan vi väntade på transport var faktiskt roliga. Exakt. Det gav oss tid att chatta och knyta samman, vilket gjorde att resan kändes mer personlig. Jag älskar det. Ibland är det de oväntade ögonblicken som skapar de bästa minnena. Ja. Dessutom var lokalbefolkningen vi träffade så vänliga, vilket gav en speciell touch till vår resa. Jag vet. Deras gästfrihet fick oss att känna oss välkomna och berikade vår upplevelse. Låt oss se till att planera vår nästa resa med bättre transportalternativ i åtanke. Lektion 32. Shoppingalternativ. Vad sägs om köpcentret nära vårt grannskap? De har många alternativ för shopping. Det låter bra. Jag älskar gallerior som erbjuder en mängd olika butiker att utforska. Exakt. Vi kan hitta allt från kläder till elektronik, allt på ett och samma ställe. Ja, och det är alltid kul att fönstershoppa och upptäcka nya föremål. Dessutom finns det vanligtvis några bra erbjudanden att hitta, särskilt under försäljning. Absolut. Det är det perfekta tillfället att göra några fynd. Ska vi planera en shoppingdag i helgen för att kolla upp det? Jag skulle älska det. Låt oss göra en lista över vad vi letar efter för att hålla fokus. Bra idé. Det ska bli spännande att se vad vi kan hitta tillsammans. Lektion 33. Street Food Adventure. De har ett bra urval av streetfood. Låter bra, eller hur? Vilka saker finns på din måste-testa-lista? Jag är definitivt peppad på att prova tacos. Jag har hört att de är några av de bästa i området. Det låter läckert. Autentiska street tacos är svåra att motstå. Exakt. Jag är också nyfiken på de lokala desserterna. Jag har hört att de är riktigt unika. Ja, en god bit som avslutning på måltiden låter perfekt. Låt oss se till att spara utrymme för det. Absolut. Jag tror att det kommer att bli en höjdpunkt på vår resa att utforska gatumatscenen. Jag håller med. Det är ett bra sätt att uppleva den lokala kulturen genom dess smaker. Ja, och att prova olika livsmedel kan leda till några oväntade kulinariska läckerheter.
Låt oss hålla ögonen öppna för lokala rekommendationer medan vi är där. Lektion 34. Teknik i kommunikation. Tekniken har revolutionerat kommunikationen. Det har verkligen fört världen närmare varandra. Absolut. Det är fantastiskt hur vi kan få kontakt med människor från olika länder direkt. Ja, och verktyg som videosamtal får att kännas som om vi är i samma rum, även när vi är mil från varandra. Jag håller med. Det har förändrat hur vi upprätthåller relationer och gör affärer. Exakt. Och tillgängligheten till information har förändrat hur vi lär oss och delar kunskap. Ja, det är ett kraftfullt verktyg för utbildning och medvetenhet på global nivå. Jag tycker att vi borde utforska mer om hur tekniken fortsätter att påverka kommunikationen i våra liv. Definitivt. Att förstå dess effekter kan hjälpa oss att använda det mer effektivt. Jag är exalterad över att dyka in i detta ämne ytterligare. Lektion 35. Musikaliska talanger. Hon spelar också vackert piano. Jag tog flöjt i musikklassen i skolan. Det är underbart. Det är fantastiskt hur musik kan föra människor samman. Jag håller med. Att spela instrument möjliggör ett sådant kreativt uttryck och anslutning. Ja, och det är fantastiskt att se hur olika musikaliska talanger kan vara. Exakt. Jag har alltid tyckt om att spela flöjt, men jag önskar att jag hade hållit på med det. Jag förstår. Det kan vara utmanande att hitta tid, men musik är en sådan hobby. Ja, och jag tycker att vi borde överväga att gå med i en lokal musikgrupp eller klass tillsammans. Det låter som en rolig idé. Det skulle vara fantastiskt att lära sig och utveckla våra färdigheter tillsammans. Jag kan inte vänta med att utforska möjligheterna. Lektion 36. Vandringsplaner. Vandringen blir spännande. Det är ett spår av måttlig svårighet, så jag vill gärna höra dina tankar. Det låter perfekt. Jag tycker om en bra utmaning, speciellt när landskapet är givande. Exakt. Dessutom är det ett bra sätt att hålla sig aktiv och njuta av naturen samtidigt. Ja, och att vara utomhus kan vara så uppfriskande för sinnet och kroppen. Jag håller med. Låt oss se till att packa tillräckligt med vatten och snacks för vårt äventyr. Absolut. Att hålla sig hydrerad och energisk är nyckeln under vandringar. Dessutom bör vi bära bekväma skor för att göra vandringen roligare. Definitivt. Jag ser fram emot att se utsikten från toppen. De måste vara hisnande. Jag kan inte vänta heller. Det kommer att bli en minnesvärd upplevelse. Lektion 37. Håll dig motiverad. För att uppnå våra mål måste vi vara konsekvent motiverade genom att sätta realistiska mål och hantera vår tid effektivt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att ha tydliga, uppnåeliga mål kan hjälpa oss att behålla fokus. Exakt. Det är viktigt att dela upp våra större mål i hanterbara steg. Ja, och att spåra våra framsteg kan hjälpa oss att hålla oss ansvariga och uppmuntrade. Jag håller med. Att fira små segrar på vägen gör resan roligare. Absolut. Det är ett bra sätt att hålla humöret högt och hålla motivationen uppe.
Låt oss också stödja varandra i denna process. Det gör en enorm skillnad. Definitivt. Vi kan dela med oss av våra utmaningar och framgångar, vilket kommer att hålla oss båda inspirerade. Jag är spänd på vad vi kan åstadkomma tillsammans. Lektion 38. Kulinarisk utforskning. Smaker. Har du några rekommendationer för att prova det lokala köket? Indisk mat är fantastisk. Jag håller helt med. Mångfalden av kryddor och smaker i det indiska köket är verkligen otrolig. Ja, och rätter som butter chicken och samosas är alltid en hit. Absolut. Jag älskar hur varje region i Indien har sina egna specialiteter att erbjuda. Exakt. Jag tycker att vi borde utforska några lokala indiska restauranger för att upptäcka nya rätter. Det låter som en bra plan. Jag skulle gärna prova något jag inte har haft tidigare. Ja, och vi kan be personalen om deras rekommendationer för att säkerställa att vi får den bästa upplevelsen. Jag är exalterad. Mat är en så viktig del av kulturen, och att prova det lokalt är det bästa sättet att få kontakt. Jag kan inte vänta med att dyka in i läcker indisk mat med dig. Lektion 39. Lokalt kök. Jag är glad över att utforska det lokala köket under vår resa. Det är en så viktig del av kulturen. Absolut. Mat kan berätta så mycket om en plats och dess traditioner. Ja, och att prova lokala rätter är ett av de bästa sätten att fördjupa oss i upplevelsen. Jag håller helt med. Varje måltid kan bli ett nytt äventyr fyllt av smaker och historier. Exakt. Jag tycker att vi ska leta efter populära lokala matställen när vi kommer. Ja, och vi bör också överväga att fråga lokalbefolkningen om deras favoritställen att äta. Bra idé. De känner ofta till de bästa gömda pärlorna som turister kan missa. Jag kan inte vänta med att smaka på allt. Det kommer bli en sån härlig resa. Ja. Låt oss se till att hålla vår aptit redo för alla kulinariska läckerheter. Lektion 40. Ladda och fokusera. Att ta sig tid att ladda om kan faktiskt hjälpa dig att behålla fokus på lång sikt. Absolut. Det är viktigt att hitta den balansen mellan arbete och vila. Ja, utan ordentliga pauser är det lätt att bli utbränd och tappa motivationen. Exakt. Korta pauser under dagen kan öka produktiviteten och kreativiteten. Jag håller med. Jag har upptäckt att det verkligen fräschar upp mitt sinne att gå bort från mitt skrivbord i några minuter. Ja, och även en snabb promenad utanför kan göra underverk för dina energinivåer. Definitivt. Låt oss göra det till en punkt att uppmuntra varandra att ta dessa pauser under hektiska dagar. Det låter som en bra plan. Lite egenvård räcker långt. Jag är glad att implementera denna strategi. Det kommer att hjälpa oss båda. Lektion 41. Hantera uppgifter. Vad händer om jag har för många uppgifter att hantera? Jag har känt mig överväldigad på sistone. I så fall bör du dela upp dem i mindre, hanterbara uppgifter. Det kan verkligen hjälpa. Det låter som en bra strategi. Ibland kan det vara skrämmande att bara titta på en lång lista. Exakt.
När du delar upp uppgifter i mindre steg gör det att de känns mycket mer genomförbara. Ja, och det kan faktiskt hjälpa mig att fokusera på en sak i taget. Absolut. Dessutom kan det ge dig en känsla av prestation att bocka av de mindre uppgifterna. Jag älskar den idén. Det kan motivera mig att fortsätta om jag kan se mina framsteg. Definitivt. Låt oss skapa en plan tillsammans för att hjälpa dig att organisera dessa uppgifter effektivt. Loa ding. Lektion 42. Skapa en lugn atmosfär. En lugn atmosfär hemma låter fantastiskt. Hur kan vi börja skapa det? Ett bra sätt är att rensa och organisera utrymmet. Det kan minska stressen avsevärt. Det är vettigt. En ren miljö leder ofta till ett klarare sinne också. Ja, och att lägga till några växter kan ge en känsla av lugn och anslutning till naturen. Jag älskar den idén. Växter kan också förbättra luftkvaliteten, vilket gör utrymmet friskare. Exakt. Vi kan också överväga att använda mjuk belysning för att skapa en mysig atmosfär. Det är en bra tanke. Varma ljus kan verkligen förändra stämningen i ett rum. Ja, och att integrera lugnande färger som blått och grönt kan lägga till lugnet. Jag är exalterad över detta. Låt oss sätta ihop en plan för att förändra våra livsrum. Lektion 43. Organisera ytor. Ytor i mitt hem kan bli röriga ganska snabbt. Jag måste hitta en lösning. Jag förstår helt. Att hålla ytorna rena kan göra stor skillnad för hur organiserat ett utrymme känns. Exakt. Jag såg också en med långsladd som hjälper till att hålla ordning och reda. Det låter nyttigt. En lång sladdarrangör kan förhindra att en röra av sladdar hopar sig. Ja, och det kan ge en snygg touch till min arbetsyta också. Definitivt. Det finns också snygga brickor och korgar som kan hjälpa till att hålla föremål inneslutna. Jag älskar den idén. Det kommer inte bara att organisera utan också förbättra inredningen. Ja. Låt oss brainstorma några specifika sätt att organisera olika områden i våra hem. Jag ser fram emot det. Ett städat utrymme hjälper mig att känna mig mer avslappnad och fokuserad. Lektion 44. Förstå kroppsdelar. Mina fingrar är en del av mina händer. Jag har 10 fingrar och 10 naglar. Det är sant. Det är fascinerande hur våra händer är så mångsidiga och viktiga för dagliga uppgifter. Exakt. De hjälper oss att uttrycka oss, vare sig det är genom konst eller kommunikation. Ja, och våra fingrars fingerfärdighet gör att vi kan utföra komplicerade uppgifter, som att spela ett instrument. Absolut. Jag tror att vi ofta tar för givet hur mycket vi litar på våra händer. Jag håller med. Det är viktigt att uppskatta deras styrka och funktionalitet varje dag. Ja, och att ta hand om våra händer är avgörande eftersom de gör så mycket för oss. Definitivt. Regelbundet underhåll som att återfukta och skydda dem är viktigt. Låt oss påminna varandra om att hålla våra händer friska när vi utför våra dagliga rutiner.
Lektion 45. Laga mat tillsammans. Grönsaker och kött är vanliga val för en rejäl måltid. Låter jättegott. Hur länge bakar vi den? Vanligtvis tar det att steka grönsaker cirka 25 till 30 minuter vid hög temperatur, medan kött kan variera. Det är till hjälp. Jag älskar hur rostning tar fram de naturliga smakerna i grönsaker. Ja, och det är så enkelt att förbereda. Bara släng dem i olivolja och dina favoritkryddor. Exakt. Jag tycker att vi ska välja en blandning av färgglada grönsaker för en levande rätt. Definitivt. Det kommer inte bara att smaka fantastiskt utan även se vackert ut på tallriken. Jag är sugen på att laga mat. Låt oss bestämma vilka specifika recept vi vill prova. Bra idé. Det kommer att bli ett kul kulinariskt äventyr i köket. Jag kan inte vänta med att njuta av de läckra resultaten med dig. Lektion 46. Morgongudstjänster. På morgonen har ofta gudstjänster klockan 11, även om det också kan finnas kvällstjänster. Det är intressant. Det är trevligt att ha alternativ för dem som inte klarar det på morgonen. Exakt. De flesta tjänster varar en timme, vilket är perfekt för en snabb men meningsfull upplevelse. Ja, och det är ett bra sätt att börja dagen med lite reflektion och gemenskap. Jag håller med. Jag tror att delta i en morgongudstjänst kan sätta en positiv ton för resten av dagen. Absolut. Låt oss planera att gå tillsammans någon gång och se hur vi känner för det. Det låter som en underbar idé. Jag ser fram emot att få uppleva det med dig. Jag också. Det kommer att vara ett trevligt sätt att ansluta och dela den upplevelsen. Låt oss göra det snart. Lektion 47. Investeringsbeslut. Jag får tänka på det då. Är det värt pengarna? Vissa människor säger att det är värt vartenda öre, särskilt med tanke på fördelarna det ger. Det är sant. Om det ökar vår livskvalitet eller produktivitet kan det vara värt det. Exakt. Det är viktigt att väga för- och nackdelar innan man fattar ett beslut. Ja, och ibland kan investeringar i kvalitet spara pengar i längden. Jag håller med. Låt oss samla mer information för att göra ett välgrundat val. Bra idé. Att undersöka alternativ kan verkligen hjälpa till att förtydliga vårt beslut. Ja, och att diskutera det tillsammans kan också ge nya perspektiv. Jag är glad att vi har det här samtalet. Det är viktigt att ta hänsyn till alla vinklar. Lektion 48. Kulinariska justeringar. Absolut, vi kan anpassa det efter din smak. Jag är glad att vi kan skräddarsy våra måltider. Stor. Jag älskar den flexibiliteten i matlagning. Det gör upplevelsen roligare. Ja, och jag tror att det gör att alla kan njuta av måltiden efter sina preferenser. Exakt. Till exempel skulle jag föredra lite mer krydda i min maträtt. Inga problem. Vi kan definitivt lägga till lite extra krydda eller varm sås för att få upp det ett snäpp. Perfekt. Och jag skulle gärna lägga till några färska örter för ett extra lager av smak. Det låter läckert.
Låt oss se till att ha alla ingredienser redo innan vi börjar laga mat. Absolut. Jag är glad över att skapa en måltid som vi båda älskar. Jag också. Att laga mat tillsammans kommer att bli väldigt roligt. Lektion 49. Musikarv. Hans kreativa geni försämrades inte. Istället skapade Beethoven många av sina mest kända verk senare i livet. Det är fascinerande. Det visar hur talang kan lysa igenom även under svåra omständigheter. Exakt. Hans förmåga att komponera så vacker musik trots sin hörselnedsättning är otroligt inspirerande. Ja, och det framhäver kraften i beslutsamhet och passion för sitt hantverk. Jag håller med. Beethovens arv fortsätter att inspirera musiker runt om i världen idag. Definitivt. Det är häpnadsväckande hur hans musik fortfarande resonerar med människor århundraden senare. Ja, och att diskutera hans liv uppmuntrar oss att uppskatta konsten ännu mer. Låt oss utforska mer om andra artister som har övervunnit utmaningar för att uppnå storhet. Jag är exalterad över det. Det finns så mycket att lära av deras berättelser. Lektion 50. Morgongudstjänster. Jag tycker att vi ska be en bön för vårt land och för vårt folk. Det är viktigt i tuffa tider. Det är en vacker känsla. Jag älskar hur sådana ögonblick kan föra samman samhällen. Ja, jag minns Ronald Reagans tal i Normandie. Den betonade enhet och hopp. Absolut. Hans ord resonerade djupt och påminde oss om värdet av solidaritet. Exakt. I tider av kamp kan komma tillsammans ge styrka och tröst. Jag håller med. Det är viktigt att stötta varandra och lyfta varandras humör. Ja, och att reflektera över dessa ögonblick hjälper oss att minnas vår gemensamma mänsklighet. Låt oss hålla denna anda av enhet vid liv även i våra dagliga liv. Jag är med på det. Tillsammans kan vi påverka positivt. Lektion 51. Undervisningsbelöningar. Jag har inte så många elever, inte lika många som jag brukar ha. Men jag tycker ändå att det är väldigt givande att undervisa. Det är verkligen beundransvärt. Jag tror att antalet studenter inte minskar den inverkan du har på deras liv. Exakt. Varje elev har sitt unika perspektiv, och även en liten klass kan skapa djupa kontakter. Ja, och de kopplingarna kan leda till betydande genombrott i deras lärandeupplevelser. Absolut. Jag värnar om de ögonblicken när en elev äntligen förstår ett svårt koncept. Jag kan tänka mig. Det måste kännas otroligt givande att se deras tillväxt och utveckling. Helt klart. Det är de små segrarna som håller mig motiverad, även under tuffa dagar. Jag älskar den utsikten. Att fira dessa små vinster är så viktigt i utbildningen. Ja, låt oss fortsätta att uppmuntra varandra på våra undervisningsresor. Det är en tillfredsställande väg. Lektion 52. Shoppingalternativ. Vad sägs om köpcentret nära vårt grannskap? De har många alternativ för shopping. Det låter bra. Jag älskar gallerior som erbjuder en mängd olika butiker att utforska. Exakt.
Vi kan hitta allt från kläder till elektronik, allt på ett och samma ställe. Ja, och det är alltid kul att fönstershoppa och upptäcka nya föremål. Dessutom finns det vanligtvis några bra erbjudanden att hitta, särskilt under försäljning. Absolut. Det är det perfekta tillfället att göra några fynd. Ska vi planera en shoppingdag i helgen för att kolla upp det? Jag skulle älska det. Låt oss göra en lista över vad vi letar efter för att hålla fokus. Bra idé. Det ska bli spännande att se vad vi kan hitta tillsammans. Lektion 53. Organisationstips. Jag kan se hur att organisera ditt utrymme kan förhindra att skräp samlas i första hand. Absolut. Att ha ett system på plats gör det så mycket lättare att hålla ordning. Ja, och regelbunden sanering kan hjälpa till att förhindra att saker blir överväldigande. Exakt. Det är otroligt hur mycket mer avslappnad du känner dig i en städad miljö. Jag håller med. Jag har upptäckt att det gör stor skillnad att spendera lite tid varje vecka för att organisera. Ja, och det ger dig en känsla av prestation när allt är på sin plats. Jag tycker att vi borde avsätta lite tid för att ta itu med våra utrymmen tillsammans. Det låter som ett roligt projekt. Låt oss motivera varandra på vägen. Jag kan inte vänta på att se hur mycket vi kan uppnå tillsammans. Lektion 54. Halloween-kul. Dörren där, som står på min veranda, är ett litet spöke och en söt liten häxa. Det låter bedårande. Jag älskar hur kreativa dekorationer kan lägga till halloweenandan. Exakt. Det gör att hela kvarteret känns festligt och inbjudande för trick-or-treaters. Ja, och det är så roligt att se alla olika kostymer och dekorationer. Har du funderat på vad du ska klä ut dig till i år? Jag överväger att gå som en klassisk häxa. Det är enkelt men alltid en hit. Det låter kul. Jag tror att jag kommer att satsa på något läskigt, som en vampyr. Perfekt. Vi borde samordna våra kostymer för ett roligt fototillfälle. Definitivt. Låt oss se till att fånga de festliga ögonblicken denna Halloween. Lektion 55. Ekonomisk planering. På så sätt kan vi hantera det effektivt. Jag är också orolig för de ekonomiska konsekvenserna. Jag förstår din oro. Det är viktigt att vara uppmärksam på vår budget i varje beslut vi fattar. Ja, särskilt när kostnaderna kan öka snabbt om vi inte håller koll. Exakt. Att planera i förväg kan hjälpa oss att undvika oväntade överraskningar senare. Jag håller med. Låt oss göra en detaljerad budget för att säkerställa att vi är förberedda på eventuella utgifter. Det låter smart. Att ha en tydlig ekonomisk plan kan minska stressen och hålla oss fokuserade. Ja, och det kan också hjälpa oss att prioritera våra utgifter på det som verkligen betyder något. Absolut. Jag tycker att vi tillsammans bör se över våra ekonomiska mål. Jag är med på det. Låt oss arbeta tillsammans för att skapa en solid plan. Lektion 56. Det viktigaste i badrummet. I badrummet har vi andra saker också. Det finns ett medicinskåp som rymmer viktiga föremål.
Det är praktiskt. Att ha ett särskilt utrymme för dessa föremål kan hjälpa till att hålla saker organiserade. Absolut. Det är viktigt att ha snabb tillgång till saker som första hjälpen och toalettartiklar. Ja, och det är en bra idé att regelbundet kontrollera vad vi har och vad som behöver fyllas på. Jag håller med. Att hålla skåpet snyggt kan förhindra att det blir rörigt i badrummet. Definitivt. Det kan också hjälpa oss att undvika att köpa dubbletter av varor vi redan har. Ja, och att organisera efter kategori kan göra det lättare att hitta det vi behöver. Bra idé. Låt oss planera en dag för att rensa och organisera våra badrumsartiklar. Jag ser fram emot det. Ett rent utrymme känns alltid uppfriskande. Lektion 57. Modeval. Jag har precis fått en randig t-shirt. Excellent. Nu kan du mixa och matcha den med olika outfits. Det är jättebra. Randiga skjortor är så mångsidiga och kan lätt kläs upp eller ner. Absolut. De kan lägga till en rolig touch till både casual och semiformella looks. Ja, och jag älskar hur de kan kombineras med jeans eller kjolar för ett snyggt utseende. Exakt. Har du några specifika outfits i åtanke för din nya skjorta? Jag tänkte kombinera den med några jeans med hög midja och stövletter för en chic look. Det låter perfekt. Det är en klassisk kombination som aldrig går ur moden. Ja, och jag kan inte vänta med att tillbehöra den med några statumentsmycken. Jag tror att det skulle lyfta hela outfiten. Låt oss planera en shoppingresa för några tillbehör. Lektion 58. Balans mellan arbete och liv. Mellan arbete och fritid. Några förslag på hur man balanserar båda effektivt. Jag tror att överväga att använda rumsavdelare eller gardiner kan skapa distinkta utrymmen för varje aktivitet. Det är en smart idé. Det skulle hjälpa till att skilja arbete från avslappning, vilket gör det lättare att fokusera. Ja, och det kan också förbättra rummets estetik, vilket gör att det känns mer organiserat. Exakt. Att ha en dedikerad arbetsyta kan öka produktiviteten och samtidigt hålla fritidsområden bekväma. Jag håller med. Det är viktigt att fastställa gränser för att upprätthålla en hälsosam balans mellan arbete och privatliv. Ja, och det kan hjälpa till att förhindra utbrändhet, vilket gör att vi kan ladda om under våra stillestånd. Definitivt. Låt oss utforska fler sätt att skapa ett harmoniskt boende. Jag ser fram emot det. Det kommer att bli ett givande projekt. Lektion 59. Idrottsinspiration. Borgs karriär var en katalysator för svenska tennisspelare. De som följde i hans fotspår höll upp honom som sin hjälte. Det är verkligen inspirerande. Det är otroligt hur en idrottare kan påverka en hel generation. Absolut. Hans prestationer motiverade många att satsa på tennis på allvar i Sverige. Ja, och det belyser vikten av förebilder inom idrotten och utanför. Exakt. Att se någon lyckas på högsta nivå kan driva andra att sträva efter storhet. Jag håller med. Det är fascinerande att se hur hans arv fortsätter att inspirera unga idrottare idag. Ja,
Och det påminner oss om kraften i engagemang och hårt arbete för att uppnå våra drömmar. Låt oss utforska fler berättelser om idrottare som har gjort en betydande inverkan inom sina områden. Jag är exalterad över det. Det finns så mycket att lära av deras resor. Lektion 60. Natursköna vier. Dess vackra stigar låter fantastiskt. Hur kan vi ta oss dit? Jag tror att det finns en naturskön väg som leder direkt till stigen, vilket gör den ännu mer tilltalande. Det låter bra. Jag älskar en bilresa som erbjuder pittoreska vier längs vägen. Ja, och vi kan stanna vid olika ställen för att ta bilder av landskapet. Exakt. Det kommer att förbättra vår upplevelse och göra det möjligt för oss att uppskatta naturens skönhet. Jag håller med. Att vandra dessa stigar ger oss en chans att koppla av och njuta av naturen. Jag ser fram emot detta äventyr. Låt oss se till att packa allt vi behöver. Ja. Det kommer definitivt att bli en minnesvärd upplevelse. Jag kan inte vänta med att utforska dessa vackra stigar.